Nej, men det är schysst. Jag tar den. Fin cykel han köpte. Bra skick också. Gör du? Men du tyckte inte priset var lite för bra? Nej, eller vad... Ja, vi kan ju såklart inte veta om just den här cykeln är stöldgods. Men lagen om god tro gäller inte längre. Du blir av med cykeln och kan få dryga böter om det visar sig att den är stulen. Du kan bidra till att marknaden för stöldgods minskar. Be alltid om kvitto och legitimation. Du har också köpt begagnad cykel, säger jag.